Jag och Danne måste akta oss för Butcher. Han kommer döda oss på typ två slag. Ja, det är den där. Han är svårt när han bara ruschar rakt in. När du hör att han skriker typ så här fresh meat, då är det bara lubba åt andra hållet. Då kommer han springa efter dig. Sen dör man typ. Det är det som är svårare när man inte vet vad någon hero gör. Ja, det är ju omöjligt. Hela och fega som fan. Fan, jag lärde det var ju typ, det fanns ju typ 10 heroes ute. Ja, jag vet det fan. Ja, men inte alls mycket. Det var så här basic mob heroes typ. Ja. Väljer man en talent nu eller? Ja, just det. Det är typ så här varannan level får man välja en perk typ. Q-heal. Så, skulle du gå solo, Tobbe? Alltså ni kan testa tre man om ni vill. Jag tror jag överlever. För Illidan är ju typ asiat, så han kommer ju... Ja, i och för sig, du kan gå med honom annars. Ja. Vad fan ska jag gå? Ja, gå med Illidan, det är bättre. Ni två kan ju gå middag. Ja, vi går mitten, vi går mitten. Open the gate! Han har ju köpt Gems också, han har ju den hästen. Här kan ni klicka så får ni HP när ni har torska HP. Okej. Och så är det coolan på det. Men det finns en på varje lane liksom, så det är bara springa emellan. Ja, mm. Vadå, springa till den och klicka på den? Ja, precis. Och skulle typ den coolan vara upptagen, bara trycka B så tar ni Hearthstone till basen. Ja, just det, då tippar man sig till basen. Ja, då får man typ instant HP och... Oh shit. Oh fuck. Jag ska locka en jävel. Oh shit. Anubba, Rack och Bush. Jag lockar! Döda! Ja, oh, jävlar, han dog nästan. Ja, det är synd. Fan, jag tror jag lockade den. Nej, fan. Han är fan nära på död alltså. Fan, är ju objektivs på den här mannen. Jag lockar han på bo! Han är död! Oh shit. Åh, så jävla bra! Okej. Ska jag döda mobs för den där svang? Okej, jag kommer upp till... till er. Vad är jag som fuckade upp? Han kommer från uppifrån, han kommer uppifrån. Men vänta, man. Hårtrapp. Ja. Hjälp, Tobbe! Och det är tre pers. De är fyra. Nej, jag är illa, han kommer. Ja, vi faktiskt. Vad fan, jag är illa då? Jag ser att han är asgrym. Ta HP från China om vi behöver. Vi dödar han! På han! Ja, bra. Fan vad bra! Fuck him up, boys. Fan, det där var riktigt nice. Så jävla bra, boys. Vad fan är det här för jävla tor? Vi ska döda 30-40 stycken sån här innan dem. Så får vi en supermob som går och typ dödar dem och deras bas. Aha. De kommer! Så den hjälper oss att pusha en lane. Kommer här? Två till! Ja, den här fittan! Jag rotar den stora jävla! Det är lugnt, Tobbe. Det är bra! Det fan vad bra! Det är så jävla underbana nu alltså. Fucking awesome. Okej, jag är imorgon snart. Ja, just det. Jag går det. Jag tar ut han, jag tar ut han! Fan, jag älskar den där granaten när den placeas nice alltså. Jävlar, fan vad nice, guys. Han
Han typ one-shotade i Tracer i den stora. Fan, jag har inte levlat. Ja, vi behöver mana nu fan. Vi backar. Eller ja, jag vet inte, jag backar i alla fall. Video options. Jag tar mig ner hit och farmar lite. Man kan inte köpa något i det här spelet va? Nej. Nej, det är det som är själv. Det är fan drömmen alltså. Slipper man tänka på vad man ska köpa. Vilken knapp får man mounta på? Det var Z. Ja, jag keybinder om den till C. Jag tycker det är fan. Ja, det är fan smart. Ja, lättare att trycka på en Z. Och så fan vad jag tar för talents. Undrar om jag tog rot damage. Jag tog rot damage. Jag måste sänka ljudet också, jag hör inte vad ni säger. Ska vi ganka några? Jag vet inte fan vad... Ska vi komma pusha i mitt eller? Ja, ni kan gå topp om ni... Okej, den är där. Jag kommer. Okej, vi ska upp då. Jag tepar upp bakom dem här. Okej, vi springer upp. Jävlar, han är grym alltså. Fy fan vad fint. Det kommer två folk från mitten nu upp. Här från sidan. Ja, jag ser. Okej, vi går in i pitten. Jag har han. Ja, oh, bra, bra Tobbe. Oh, nice. Okej, okay, vi tar den här. Aktivera den. De är bara fyra. Ja, det är bra. Fan, vi skulle behöva illa någon. Ah, nej, vilken jävla bög. Oh, crap! Akta! Fuck! Han är rotad! Det är han vi måste flytta oss från. Ja, det är bra. Oh, jag tror jag kommer dö! Jaha, var det den där stora? Ja. Jag springer kajtan. Ja, oh, jävlar vad du hilar. Han skriker typ såhär fresh meat och sen bara bam! Så dör man. Ifall han lite... Vad du fuck is Illy då? Han pushar lanes. Ja, i och för sig, det kanske är bra. Nu har jag stimpack till någon av er om ni vill döda någonting. Fan, jag missar dem. Ger den till dig, Popo. Åh, oh, attack damage. Bam, bam, bam. Fan. Åh, oh, nej! Kommer. Häng med honom. Tackar jag. Nej, missan. Vi tar de sista pointsen. Mm. De blir helt ägda. Jag kommer. Han äger nog torn där på södra sidan. Jag är ingen mana, det är det. Det är så jävla fint. Ja, jag kommer. Åh, shit, nu är vi döda. Fuck. Fuck, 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 fuck. Håll den nära mig, Tommy. Vi behöver bara två till. Jag äger mana för att hela. Fan vad nice heal. Fan vad nice heal. Det är nej, en out of mana. Jag måste en till tillbaka. Fuck. Eller nej, jag har lite kvar. Ja, ah, man måste ha, man måste claima. Hej, hej. Nice. De är rotade där i mitten. Jag försökte få en till. Jag försökte ta den där minuten. Too much där. No. Fan vad close. Fan vad nära vi var på den. Men vi var ju fan 4 mot 5. Ja, men det var nice. Han pushade den. Mm. Ja, den där vill vi inte heller slåss mot. Han targetar oss också. Okej. Jag vet inte vad vi ska göra. Jag kommer in här. Ja, jag backar, jag måste... ta fountain. Åh, oh, jag var en sekund från att hila mig.
Hur fan ska vi få ner den där? Hur dödade de då? Fan. Sorry. Annars. Jag är fan med dem. Ah, pappa. Fan, vi var en minion från den där. Men jag tror de var ju hela laget, va? Ja, precis. Popo, jag kör stimpack på dig. Nu är det bara slakta om. Okej. Okay. Du skjuter mycket snabbare. 75% har movement speed. Det är bara att springa efter dem. Jävlar, kom igen med den. Man rör ju sig så segt den här fucking roboten. Ja, min ulti räcker bara 10 sekunder också. Mhm. Fuck. Men medan du har den så kan du slakta. Ja, okej. Då vet jag. Men det är nice, det är bara att säga till när du poppar den så kan jag poppa min ulti på dig. Okej. Okay. Då gör du jävla massa damage. Det kommer att bli nice combo. Helt uppe. Nu pushar du och jag här då. Fan, jag lyckades inte heala den jäveln. Ja. Oh fuck. Nej! Ah. Oh, nice. Vad mycket stund så skiter man väl? Ja. Både han och Noob har ju en stund och han butcher har väl också en, tror jag. Fan. Oh shit. Oh. Jag flyr! Nej, nice. Skjut på han. Ja, oh, fuck. Han rotade mig igen! Han rotade! Oh shit, jag bara lubbar in. Fan, jag tror jag dör. Kukabiliten. Det är ingen som dör. Nu, rota hela laget. Bra, nice, Tobbe. Nice. Fan vad bra. Ah shit, nu dör jag. Oh fuck. Ja, det är bra. Jävla loop! Jävla ög! Nice. Ta den här nu. Kan du bara chatta här ner? Ja. Jag får väg. Kändes bra för att få in granaten där på butcha alltså. Vad fan. Så jävla nice. Easy boys! Good job! Vad får man för de här då? Man får den där feta gubbjäveln. Nu måste vi gå med honom och slakta. Är det någon som behöver mana? Ja, jag kan ta lite. I och för sig, det är nice att ta, som han säger, ta alla minions, typ här. Ja, jag tror man. Ah, just det, det är fan sant. Ta de här upp också, eller? Ja, jag tippar upp den här. Med oss, de är upptagna med posten. Ja. Nice. Nu går jag fan damage healer alltså. Nu har jag två granater. Nice. Jävlar. Nu måste jag vara svår att träffa. Jag får inte välja hur långt jag ska kasta liksom.
Ja, du ser inte vad fan som händer. Nice. Oh, hopp på. Slakta. Nej. Åh, oh, sådär. Han är rotad. Ja, det är bra. Oh, nice. Det är bra. Nej, jag vill böja mig lite. Total slakt. Oh, nice. Det är en dream team alltså. En ja, man kan inte använda innervate på sig själv. Nej, jag vill. Det är samma sak, jag kan inte hila mig själv. Men jag kan ju bara använda det. Nej, okej, okay, han kommer chasa oss ner oss. Okej, okay, vi tar han. Nice. Nice. Där fick han ånga. Var han med? Jävlar, var det där granaterna? Ja. De pushar dem, så tajmar de bra så pushar de tillbaka in i oss. Jaha. Okej, okay, längst uppe. Men det är så där, det är så... Gå back om du... Ja, jag har mana, det är lugnt. Det går ju fan inte att få slut. Det är kanske någon som ger mig mana, jag vet inte fan. Ja, jag har gett dig mana ibland. Alltid 100%. Jävla bra. Ja, han är där nere och slaktar, det är nice. Ja, det är bra, han går och tar lite annat shit. Jag tror för varje sån här som spanar så blir det starkare och starkare. Mm-hmm. Den första är inte så stark, den tredje är typ avstark. Jaha. Så de försöker inte ens ta den här. Ja, nu kommer de. Han är död. Come forth, Punisher. Level the high heavens with your arcane power. Har vi tagit den eller? Fan. Tog vi den där? Ja, Butcher bakom. Här på Butcher. Kommer. Vi ultar dig. Kom på. Fucking him up! Fan, jag blir creep-blockad. Helvete. Det är så nice när lollet jag börjar få lite HP, så på en sekund har ni fullt. Det är jävla bra. Jävla bra, han gör damage. Jag fick han! Fan, vad nice! Alltså, den här höken är stöd. Shit, vad nice. Jag har konstant fullt med sån här healing. Healad av typ 500 pers. Ja, nu har de förlorat. Ganska hårt. Och nu fick jag ultin så att jag får stimpack på mig själv. Hela laget är fast undan! Fan vad nice alltså. Holy fuck. Alltså det ser ut som ett sånt bot game typ. Nej, fan, nice. Jag vet knappt vad som hände, man. Jag kände små att bara stod i bakgrunden och kastade på så jävla spel och skit hela tiden. Fan vad kul. Han Chiliosa måste vi ha igen. Ja, han måste vi invita back. Fan vad grym, va? MVP. MVP. Ja, jävlar vad han gjorde mycket damage. Ja. 43 sekunds root time. Jävlar! Oh, yeah.